God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg här på min YouTube-kanal. Jag sitter här i soffan med min lille vovve. Vi har gått upp för en liten stund sedan jag har bara suttit och svarat på lite mail. Och jag tänkte att vi skulle börja den här vloggen med att prata om den stora elefanten i rummet. Jo, nämligen min nya hårfärg. Vad tycker ni? Nu, jag vet inte om det syns så bra här och jag har inte gjort i ordning det idag utan jag har bara borstat er och det lite. Det här är min... Klockan är typ... 48. Det här är min nya hårfärg. Jag var hos frisören igår. Ni har väl redan sett den här hårfärgen kan jag gissa. Eftersom jag säkert har lagt upp någon annan video before this. Men, vad tycker ni? Jag gillar den super, super mycket. Jag är supernöjd. Jag vill gärna höra era tankar nedanför. Det är typ mer än... Ja, ni kommer få se det mer idag i bättre ljus, I promise. Idag så ska vi fixa lite här i huset. Jag ska börja dagen med lite möten och lite pappersarbete. Klockan är 7:15 typ och jag ska gå in i ett möte här nu vid typ 8:15. Och sen så ska jag fortsätta med några möten till och de flesta kan ni nog inte delta i alls tror jag. Jag är också snorig och dödlig på grund av pollen. Jag tyckte att det hade blivit lite bättre. Nu tycker jag att det har blivit lite sämre igen. Okej, så nu när man kommer in ifrån hallen nu då. Så ser det ut så här. Här är alltså gardinerna som vi satte upp i en ny vlogg nyligen. Och vi har alltså flyttat allting liksom till, vad ska man säga, hörnet. Och varför är det på hörnet då, tänker ni? Jo, därför att det ska liksom vara mot spisen. Eller om man ska säga, även om vi inte använder den precis nu såklart. Men så här ser det ut, vi har flyttat skänken dit. Alltså det är väldigt stökigt i vårt hem just nu. Det står burkar och sånt överallt, I'm sorry. De här blommorna då. Den här. Och den här. Den fick jag på, eller den fick jag och Fredrik. När vi hade 30-årsfest / inflyttningsfest nyligen. Den här lilla soffan. Vi får se om den kommer att stå här sen. Jag har alltid tänkt att vi skulle köpa en ny soffa här. Men jag gillar ju den här så himla mycket. Men den köpte vi på Loppis för 300 spänn. Jag vet inte om ni har märkt det, jag har definitivt märkt det. Jag har tagit det lite mer lugnt på senaste. Inte jobbat lika mycket. Det har varit en väldigt intensiv vår. Jag säger alltid det, jag jobbar för mycket. Men jag jobbar alltid för mycket. Men jag har börjat pussla här på matsalsbordet. Så det här matsalsbordet är numera mitt pusselbord. Och här är det också stökigt. Det står barnstol där och så. Vi har haft besök hela helgen. Även om det är onsdag nu, men jag har nog inte hunnit städa. Köket ser ut som fan, allt annat ser ut som fan. Men det är lugnt. Jag ska väl, eller vi ska väl hinna re ut det idag om jag känner oss rätt. Fredrik ska iväg och spela lite golf om en stund tror jag. Och ja. Vad vill du göra? Vad tycker du är kul? Jag ska gå ner och ha mina möten strax. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Emma Madrass. Och som ni vet så har jag en Emma-säng sedan tidigare. Och den lilla Emma-sängen har fått flytta in här inne. Och varför säger ni? Jo, för att vi bor i ett ganska stort hus numera. Vi har tidigare bott i lägenhet. Och vi har haft en Emma-säng i 2 år. Jag vet inte ens när vi köpte första. Men oavsett så har vi en Emma-säng här. Den är precis... lika fin som dagen vi tog upp den ur kartongen. Jag har aldrig varit mer nöjd med en säng i hela mitt liv. Och det här är alltså den som vi har haft. Och som ni ser har den nu då fått flytta in i vårt gästrum. Och återigen, inte för att det är något fel på den. Men Emma och jag har alltså kokat ihop någonting nytt tillsammans. Och vi har alltså en ny säng i vårt sovrum. Och det här är alltså Emma sängs nya säng. Och det här är då deras uppdaterade kontinentalsäng. Och det här är den nya färgen som är mintgrön. Och den är otroligt fin. Och jag tänkte att vi skulle prata lite mer om min Emma-säng idag. Så behövde jag och Fredrik en ny säng? Nej. Ville vi ha en ny säng? Ja. Och framförallt så behövde vi en extra säng till ett av våra gästrum. Som ska bli liksom vårt stora gästrum eller vad man ska säga. Det som alltid är ombonat. Och då tänkte vi, men vi beställer en ny säng. Och sen tar vi givetvis den nya sängen själva. Och sen sätter vi in den gamla där inne. Och då tänkte jag, men gud jag måste höra av mig till Emma såklart. För jag vill så gärna jobba med Emma igen. Här är ju och skakar. Det här är alltså Emma, deras nya fantastiskt fina kontinentalsäng.
Och här är min hund som älskar Zed nya säng. Och förutom den här helt fantastiska färgen som ni kanske ser på den här, vad ska man säga, stommen, så är den 2 meter bred. Den är alltså 2 gånger 2 meter. Den finns ju i standard dubbelsäng givetvis, men vi valde 2 gånger 2 meter. För att vara en liten hund så tar Harley väldigt mycket plats i sängen. Du vet att Harley sover ju här med oss och han älskar ju att ligga i sängen. Så vi tänkte, vi kör till med 2 gånger 2 meter. Förutom att vi absolut älskar våra produkter från Emma, och det här är som sagt den nya kontinentalsängen, den är uppdaterad, den finns i roliga nya färger. Förutom att ni vet vid det här laget att jag absolut älskar våran gamla Emma-säng och redan är helt frälst i våra nya, så ska jag säga att det finns 2 stycken selling points som jag tycker är extra viktiga. 1. Du kan testa sängen hemma i 100 dagar. Och om du inte gillar madrassen, whatever det nu är, så kan man skicka tillbaka det. Någon kommer och hämtar upp den, allt sånt där. Hur bra som helst. När vi köper säng i butik, du vet, man kan lägga i 10 minuter och sen bara, ja, den här var la skön. Och sen är det inte mer med det. Här kan du alltså testa 100 dagar, vilket är helt sjukt bra. Sen är det givetvis den där lilla lilla detaljen som jag tycker är så viktig, att bäst i test, alltså testet utav testfakta, så har den vunnit årets madrass, alltså Emma originalmadrassen samt bäddmadrassen har vunnit årets madrass flera gånger. Och det är, ja men alltså de är så bra, jag kan inte beskriva med ord hur nöjd jag är med madrassen. Jag och Fredrik var så missnöjda med sängen, vi hade båda ont i ryggen och sov dåligt i våra tidigare sängar. Och har ni tittat på mina vloggar från förra flytten och allting däremot, så vet ni hur mycket problem vi har haft med sängar. Och vi är så himla nöjda med Emma-säng. Det finns ingenting i hela vårt hus som jag kan rekommendera lika solklart som om någon frågar, vilken säng ska vi ha? Emma. Alltså, we love it. Och eftersom vi ändå står och pratar om min lilla säng, så ska jag ta av sängkläderna och tvätta dem idag. Och jag kan säga det, som sagt, jag har sagt det förut, jag kommer att säga det igen. Vi är så himla nöjda med sängen. Och den här nya är så fin, och jag kan säga det, de där extra 20 cm från 180 till 200. Wow! Jag har så mycket plats i sängen, hörni. Ja, älskar det. Och Fredrik, vad är hålet på den här då, lille vän? Jag ska bara gå ner och köra sängkläderna i maskinen. Och är ni sugna på en Emma-säng, en Emma-madrass, en ny bäddmadrass, så kika jättegärna in Emma. Jag har lagt en liten länk i min beskrivning såklart. Och jag har ju såklart en rabattkod åt er här i bild. Och jag hoppas verkligen att ni kikar in det. Som sagt, jag kan inte rekommendera min Emma-säng nog, alltså. I love it. Nu ska jag gå och tvätta lite. She was in a room full of people she adored. There was only one person whom she needed to hold her hand. And so, while she wanted to be ecstatic. Okej, tvätten är i, Fredrik har åkt och golfat. Och jag och Harley ska ju cykla till golfbanan sen, tänkte vi, och äta lunch med Fredrik vid 1. Men det är, åh gud, klockan är ändå redan 11:30. Tiden går så fort när man är på möten och sånt, alltså. Swoop eller swoop. Men innan vi går så ska jag, oh my god, jag lovar Fredrik att jag ska städa köket, för han har lagat middagen 2 kvällar i rad och grillat, så jag ska städa undan här nu innan jag gör mig lite i ordning, och sen ska vi cykla iväg till golfbanan typ sen. Jag har såklart en ljudbok igång. Det här är Love Her or Lose Her av Tessa Bailey. Det är del 2 av en av hennes serier. Jag gillar Tessa Bailey jättemycket. Det är ganska lättsamma romantiska böcker. Och när jag lyssnade klart på en lite mer tyngre fantasy här igår. Och nu vill jag bara bryta av med någonting lite lättsammare. So that's what I'm doing. Men alltså jag städar här. Thank you.
plockat, jag ska dammsuga också, eller jag ska sätta in robotdammsugen här inne. Ser jag hur fint igen, vad säger du Ali den? Okej, det är städat och det är klart uppe. Nu ska jag fixa till mig lite bara. För att jag ska cykla bort till Fredrik på golfbanan. Och vi ska äta lunch. Harley får följa med. Jag ska bara fixa till håret lite. Och sen så ska jag kanske byta om. För den här klänningen har... jag vet inte om jag kan visa den eller kan jag inte. Men jag har tappat en knapp längst ner som jag måste knäppa. Eller som jag måste sy fast. Jag måste knäppa en knapp. Så... ja, jag måste göra det. Jag startar mitt värmeverktyg här. Det här är en GHD Platinum Plus. Jag ska bara locka om lite här så det blir lite liv i håret och fixa bakluggen. Men hur som helst så måste jag nog byta om för att jag kan inte cykla. Då kommer jag visa hela härligheten när jag är ute och cyklar. Jag ska ha lite ljus här också. Jag måste städa här nere också. Någon dag. För här nere är det stökigt. Men jag har inte hunnit alltså, jag har jobbat så mycket. Och ni får den här videon tror jag när jag är i Jordanien. Och jag ska åka om bara någon dag här nu. Så. Ja, oj. Vad gjorde jag nu då? Så, jag har gjort mig i ordning lite. Gjort lite hudvård, lockat håret lite grann. Jag bytte om till mina favoritklänningar ifrån... Vad är toppen på den här då? Fredrik! Varför är det gjort utan den här? Hur ska jag kunna ha hunden i cykeln utan den? Åh herregud, okej. Okay. Skitsamma, jag är upp med ordning, jag ska cykla till Fredrik nu. Men jag måste obviously ringa först. Och fråga vart han har gjort utan den. Nej alltså det är inte Fredrik som har flyttat den. Och nu har jag tittat på enda ställen där jag hade kunnat vara. Och det betyder ju, alltså ärligt talat, då har någon varit inne på våran gård och snott min, halva min cykelkorg. Fan vad roligt, skojar ni eller? Gud vad ledsen och trött jag blir, ärligt talat. Alltså jag blir på så fruktansvärt dåligt humör. Då har alltså någon gått in på våran tomt innanför liksom våran, vårat staket och snott liksom cykelkorg. Tack för det, fy fan alltså. Fredrik kommer i alla fall och hämtar oss istället. Så, det tar en stund innan. Ska man försöka, åh, jag har en jävla skit här. Ska jag försöka skaka av med det. Här kör dammsugaren för fullt. Nu har husse kommit och hämtat oss. Är du också arg? Jag är också arg på mänskligheten. Jag är arg. Harley är inte så arg. För du följer med oss till golfbanan, Harley till. Är vi på golfklubben här i Kalmar. Så här ser det ut. Hitåt, det är så fint. Vi beställde varsin dagens bara. Nu var det tråkigt för Fredrik fick åka och hämta mig. Så hade vi cyklat ut hit. Det är så fin cykelväg hit. Var det. Vi ska sen efter vi har ätit åka så längre ut på den här utan och blir hitåt. Så är det typ spåret. Eller så... typ vandringsspår. Vi har varit där massa gånger. Har ni varit med när jag har vloggat för länge, länge sedan. Så har ni säkert varit med en hel del. Så dit ut ska vi sätta. Men nu ska vi äta. Åh, kolla Harley på golfbanan. Ja. Nu ska du kunna sitta där på huset medan Susse äter. Du kommer sno maten. Nej. Och hur sur man ser ut. Det blir så här. Nu är vi ute i vattnet. Och här är liksom längst ut där det är badplats. Men vi ska liksom gå runt här. Så att vi går längs vattnet fast inte vid just badplatsen. Som ni ser, har det klart. Han ska skita nu direkt. Jag kan inte påstå att vi var här ute så jättelänge. För att Harley började flämta en sekund in ungefär. Och det är väldigt varmt idag. Så att det var 28 grader idag? Ja, 28 grader. Det är fan mycket eller? Och det blåser typ ingenting. 28 grader 31 maj. Det är fan inte illa eller? Nej. Och jag var inte beredd på att det skulle vara så varmt. Vi har hittat glassbutiken. Oj, vad fler än vi som skulle äta glass då? Det var det, ja. Glass, mums. Nu står vi här inne. Vill du vända lite hitåt Fredrik så jag kan se.
Vi köpte så här mycket glass. Nu ska ta mig hem. Är du nöjd, älskling? Okej, jag vill veta Annas favoritglass. Mina favoriter är pekannöt och polka. Tyvärr kan jag inte ha dem i samma. Fredrik väljer bara äckliga saker. Ja. Kolla min jättestora. Det här var så 2 kulor. Håll, jag fick lite grädde. Hur det smakar, älskling? Det ser ut som att det är mycket grädde, men det är faktiskt inte. Oj, förlåt, älskling. Här, varsågod. Vi kunde inte, vi skulle tagit med glassen hem och ätit. Men det gick inte. Vi hinner knappt äta innan den smälter. Mm, jag får äta liksom runt. Jag har ätit en glass runt. Vilka jävla kulor. 2 kulor var det här. Mm. Den var ju för fan, det var ju ett halvt glasspaket. Jag tog en barnmjukglass. Var det där barn? Mm. Hur stora tror de att barnen är? Så, vilket väder det är idag. Det är sommar, hörni. Ska vi gå in? Här går du in. Ja. Husse kan hjälpa dig med selen. Nej, husse ska gå på toa. Okej då. Okej, nu går jag ner källaren. Och ska flytta tvätten som jag tvättade i morse. Fy fan, vad jag tvättar här. Är det ingen som magiskt tvättar hemma hos er hemma heller, eller? För här är då jävlar ingen som magiskt tvättar någon tvätt när jag tittar bort. Här ligger till och med gammalt torktumlat klart. Och det bara ligger rent tvätt också överallt. Snälla, ingen varnade mig att när man flyttar till hus så kan man skjuta upp allt. För att det finns bara plats. Jag kan bara stänga här in och bara, okej, det är stökigt. I don't care. Och det håller ju inte riktigt. Hur som helst så ska jag slänga över de här nu. Tvättade små lakarna i torktumlaren så att vi kan bädda rent ikväll, ser ni. Vi gick också upp här till poolen. Vi har haft lite, nu ska vi se här, kemikalier i poolen igår och då är den alltid lite grumlig. Nu ska vi se här. Då är den alltid lite grumlig. Ja, men du vet, en dag eller två eller så innan det liksom de har hunnit lösa upp sig. Åh, snyggt, jag bara slängt in nyckeln här. Och ja, ska bara kolla hur det såg ut. Det såg bra ut. Vi ser om jag kan låsa upp ordentligt. Så vi kommer ut. Åh, på baksidan. Här var Fredrik. Yes. Vad ska du bygga för något? Jag ska sätta ut den busken. Okej, Fredrik skickade bort mig hit bort. Vi har jättefina rosenbuskar här. Alltså de är verkligen superstora och superfina. Problemet med rosenbuskarna är att här, alltså vi har ett bevattningssystem i våran gräsmatta. Det är alltså såna här små, ja men de kommer upp på jorden och så sprutar de och flyttar sig. Och här har vi då en som är i den här höjden då. Den där alltså toppen öppnar upp sig och sen så sprutar den så här. Och nu är rosenbuskarna så långa att vattnet kommer inte igenom. Så den här delen, jag tror kanske att ni ser det, hur torr den här delen är av gräsmattan. Till skillnad mot här borta. Och det vill Fredrik nu att vi ska lösa. Och jag undrar om inte vi måste, eller jag tror att vi kanske skulle kunna ta bort den här delen utav rosen. Ser du här att den här delen, jag vet inte hur bra teckning, inte säga fokus det, men här ser ni kanske att det är, den här är död. Alltså en liten del här. Och några av de här är döda. Så jag funderar på om det bara kommer räcka med att vi tar bort den här rosenbusken. Som är närmast. Jag måste nog googla rosenbusken är lite här liksom. Så är lite dött på toppen. Håller jag här i trädgården. Eller i rabatten. Ja, så jag vet inte riktigt vad vi ska göra med den här. Jag måste komma på det. Jag tror jag ska gå och hämta min telefon. Okej, från den här vinkeln då. Det ser ni min hund, men ni ser också rosenbuskarna. Och som ni kanske ser, och jag svär alltså, ni som är trädgårdsmästare, spola bara förbi en stund. Jag kunde inte bry mig mindre, och jag vet att ni bryr er mycket, men nu gör vi som vi gör, och ni får leva med det. Jag vet att man inte ska klippa rosor och sånt när som helst, men de här kommer att dö snart om inte vi gör någonting. Så ni ser här att det redan finns då från tidigare ägarna, några såna här jävla grejer som jag antar att man kan klippa upp. Det ska vi googla och ta reda på. Så att vi inte dödar fler. Men om ni ser till exempel. Den här är ju typ mer eller mindre död. Här har vi en.
i mitten som är död. Det är jättemånga som också ser jättefina ut. Men problemet är ju då att den här är så himla lång så att bevattningssystemet inte funkar. Eller hur Fredrik, är det som är... Nej, men precis. Den stoppar allt vatten som går dit. Och då ser ni ju då till exempel som jag visade då på mattan och bortåt, så är ju den här, ja, inte lika. Vi behöver göra de här plattorna också då, Fredrik ju. Ja. Fredrik bara, jag har köpt en häcksax. Jag trodde du menade... Men gud, du kan inte klippa med den där. Jag trodde du menade en actual sax, älskling. Nej, en häcksax. Det där är ju inte en häcksax. Det där är en... Det där är till de här. Ja, och vad är det? Häck. Jo, men det där är inte en sax. Det där är en trimmer. Oh lord, have mercy, älskling. Jag får inte hålla på med de här verktygen. Nej, det får inte. Då kommer någon dö. Ja. Har du sett, Fredrik, hur mycket frukt? Ja, kolla här på grenen. Jag kommer få jättemycket körsbär när den blommar. Eller ja. Frukt. Jag älskar alla de 114 kommentarerna jag fick på min första vlogg. Det är inte körsbär, det är äpplen. Jag är ganska säker på att det här är körsbär, Fredrik. Är du inte det? Jo. Okej, kör. Okej, vi behövde nog kanske bara ta bort... Vi ska nog testa bevattningssystemet, eller ska du starta den, eller? Jag kan gå ner och starta den. Nu tog vi egentligen bara bort två stycken stora. Och jag vet att ni är så många som är ledsna nu, men andas hörni. We did not have a choice. Harley är för övrigt en sån jävla livsnjutare. Harley. Du bara vill vara här ute i solen. You don't even care anymore, bubby. Jag blev arg igen när jag gick in och såg cykeln. Men här står för övrigt all vår återvinning. Här står för övrigt, min pappa flyttar ju hit snart. Och här står en del av hans grejer. Och här är, när ni ser det här så har min pappa redan flyttat till Kalmar. Men här står skräpet ifrån vår Emma-säng. Och lite pant och lite annat så. Om ni ser här nu då. Jag kan inte gå närmare förrän den har snurrat runt. Så har den inte nått gräsmattan alltså. För att rosenbusken har varit i vägen. Och nu gör den det. Åh. Okej, nu ska Halle köra den här då. Och det här är tydligen en... Ni har sagt 1000 gånger till mig vad den här heter. Den luktar ju också... Kör du på, älskling? Den här luktar ju också helt fantastiskt. Halle, kom här. Halle. Halle med. Så du inte får något på dig. Ni är experter på att berätta för mig. Men Marietta, du kommer älska trädgårdsarbete när ni har bott i huset ett tag. Tror du att jag någonsin kommer älska trädgårdsarbete, Fredrik? Kanske när jag är pensionär. Åh, jag skulle gå och ta ett glas vatten. Men jag kom på någonting som jag har velat ha er en åsikt på. Jag tror inte att jag nämnde det i morse. Alltså, nu, som ni vet, nu är vi ganska nöjda med vardagsrummet. Givetvis, ska det vara vatten där? Ja, just det. Alltså, varje sån här bevattningssystem har en zon typ. Och jag bara, gud vad blött det var här ute. Men där, ser ni genom fönstret? Där går också en vattenspridare på hela den, men det är klart att den går. I alla fall, vardagsrummet nu då som jag visade tidigare, supernöjd med. Alltså verkligen så nöjd. Det här kommer bli jättebra. Vi ska byta mattan, vill vi byta till mer färg, lite mer på väggarna och så. Pratade vi säkert om förut. Och förutom sovrummet som vi ska absolut måla om, jag vill inte ha ett vitt sovrum. Förutom sovrummet då, ja just det. Min Emma-däng! I'm excited. Här ska vi då såklart måla om. Och vi ska ha saker på väggarna och så. Men vi får se lite när det blir. Jag åker iväg nu ju. Och sen åker Fredrik och jobbar och så. Så vi får se lite när det blir. Men det som jag har undrat då är. Det här är alltså det rummet. Som kommer där våra gamla Emma-säng står. Och som sagt som fortfarande. Den har bara lakanet på sig här. Men annars är den inte bäddad. Men ja, madrassskydd. Mm, här står ju då våra gamla Emma-säng och som sagt den är i fenomenalt skick fortfarande. Jag vill verkligen poängtera det för att den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Emma. Kan jag ställa er här, ser ni då? Men då undrar jag, och den här hutchen också är kvar bara från det här vardagsrummet, eller vad heter det, kontoret som var här inne tidigare. Men vi vill ha någonting här i hörnet, typ som där ni ser nu. Väggen, den här spegeln hänger också bara här för att den inte vill inte ställa den för att rädda att den ska gå sönder. Kom Polly, kom. Nu kommer sängen. Men vad ska vi ha, vad vill man ha i ett gästrum? Alltså tanken är att vi ska kunna ha gäster här längre. Alltså det är en vecka, 2 veckor, whatever. Vi har både vänner och familj, kom. Vad är det? Vänner och familj som bor väldigt långt ifrån. Så vad vill man ha i ett gästrum?
Vad är det, min lilla pilot? Såg ni förresten här att jag satt fast spegeln i hallen? Så alla bilder på Instagram från och med nu när jag ska visa mina fina klänningar. Den här är för övrigt från Monkey. Jag vet att ni kommer fråga. Då kan jag ta foton här. Vad är du känner på nu, min herre? Jag hör ni egentligen min mamma. Oj, så trött. Oj, så trött. Klockan är bara 5:20. Vi var ute i trädgården ganska länge. Jag önskar att jag kunde vara vig nog. Men alltså, jag har fått så mycket färg på mina fötter. Jag vet inte om det syns. Men shit, jag hade ju sandaler på mig. Och nu har jag stora ränder. Jag var ganska duktig med solskydd, men jag var lite slarvig på kroppen, kände jag. Hur som helst, jag ska fixa någon mat. Fredrik och jag ska åka ifrån Kalmar vid 18 typ. För det tar typ, eller strax innan 18, för det tar typ en timme till Torsås. Där jag ska vara med i den här podden ikväll. Så jag ska se lite här vad vi har för någon mat att laga. Jag behöver förut verkligen städa ur det här kylskåpet. Det ser ut som 7 svåra år. Jag och Fredrik rensar kylskåp. Vi kanske borde åka handla nu ändå och ska iväg sen, Fredrik. Ja, vi har inte mycket. Nej. Alltså, vi kan ju alltid äta. Gud, ni ser ju ingenting. Ni står och tittar på. Ni ser inte Fredrik i bild och inte mig. Men vi har inte så jättemycket att laga. Vi behöver åka och handla. Frågan är om vi ska passa på att åka och handla när vi åker sen. Om vi ska ta oss den tiden kanske. Vad tror du, älskling? Ja, på vägen tillbaka. Ja. Då skulle vi kunna sätta oss och göra en inköpningslista. Eller inköpslista. Gick inte där. Ni vet att när jag väl börjar, hörni, nu fick jag för mig precis här och nu. Bara för att jag diskade våran plåt så bestämde jag mig för att jag nu ska diska. Eller göra i ordning i ugnen. Den har varit lite, oj, och så skakar den lite till först. Det här är från Pink Stuff. Deras cream cleanser som jag gillar. Den är bara lite, den har klumpat sig lite. Undrar varför den blir så. Jag råkade också slita av svampen på min scrub. Nej, Dish Daddy heter den här, men du vet, det är som Scrub Daddys egna. Jag råkade slita av svampen. Fredrik gick och hämtade en ny åt mig. Så jag kan diska klart. Jag undrar varför cream cleansen var så konstig. Jag hoppas att den funkar som den ska. Det där glaset går inte att köra i maskinen, så den ska jag diska sen. Nu ska jag diska klart de här plåtarna. Tänkte jag. Okej, jag insåg inte hur mycket klockan var, så ugnen blev bara bra, inte perfekt. Det värsta är borta, det är lite småfläckar kvar. Jag får ta det med ugnsrengöringen någon dag. Jag diskar i alla fall dem, de får stå och torka lite. Och nu ska vi göra oss i ordning. Fredrik sa det, ät väl iväg då, så storhandlar vi på vägen tillbaka. Och det blir väl kanoners. Den här gången får Harley vara hemma när vi åker. För att vi ska vara bland nya människor. Och hunden älskar ju då inte sedd nya människor. Så nu ska vi göra så och åka. Jag tror att vi skulle gå och duscha. Så det blir bra. Alltså, vilket väder. Nu hoppar vi in i bilen. För nu ska vi åka till världsmetropolen. Oj, jag var inte var inne. Världsmetropolen Torsås, eller hur, älskling? Yes. Jag har aldrig varit i Torsås, tror jag. Har du det? Nej. Jo. Jag har aldrig det. Jag vet inte vad jag har gjort, men vi har åkt igenom det många gånger. Okej, jag har i alla fall aldrig gjort det. Det ska vi åka nu. Ja. Ja. Kan du berätta var vi hamnade, Fredrik? Jag hamnade på Max. Otippat, eller? Vi ska inte vara käka. Vad valde du för något? Parmesan chicken. Vad god. Den är jättegod. Mm. Vad valde du? Vad är ovanlighetens skull? Spicy avokado. Det är typ det godaste lillomin de gör. Förutom nachon, men den jag har de aldrig igen. Jag tror den är borta permanent. Mm. Crunchy nacho, det är den bästa. Men det är ganska ny också, eller? Mm. Vänta. Här står jag med två sköna damer. Vi har precis poddat. Vill ni plugga er en podd? Berätta gärna om den. Berätta vad den heter. Den heter Skönhetslunchen. Ja. Och vi finns på Spotify, och på Apple Podcasts och allt möjligt. Ja. Ja, prata hudvård. Skönhet. Damerna är ju då, som jag, smålänningar tänkte jag säga. De jobbar i Kalmar.
Och det är så kul att få vara med om lite. Vi har ju pratat om massa hudvård, smink och så. Och när den här vloggen kommer upp så är ju avsnittet ute. Yeah. Så jag länkar det här nedanför i videon om ni, eller här nere i beskrivningen. Om det är så att ni är sugna på att lyssna när vi pratar om hudvård. Får du massa tips om makeup och hudvård? Ja, så roligt! Begär ut de pengarna. Fredrik har genomgång med mig nu om att jag måste begära ut milersättning från mitt eget aktiebolag. Ja. Och jag kan ingenting om milersättning, men det ska jag göra, älskling. Nu sitter jag här och redigerar en, jag testade Fenty Beautys sommarkollektion igår. Jag sitter och redigerar så jag kan lägga upp den idag. Sen ska vi åka handla. Ska vi handla på Maxi eller? Ja, först ska vi till Lilla Livsen. Ja, Valfiskets Livs. Vi ska köpa grönsaker där. Ja, och sen åker vi till Maxi. Även om det är en omväg så ska vi. Var vi på Valfiskens Livs i förra vloggen? Du var med i. Vloggade inte jag den då? Nej, det gjorde jag inte. Nej, det gjorde jag inte. Spelar ingen roll. You guys are in for a treat alltså. Ja, fantastiskt. Okej, frukt och grönt först. Och sen Maxi. Ja. Eller Citygross, nej, Maxi. Willys kanske. Nej, Maxi. Nej, det är vi gillar ju Maxi omväg också. Ja, vi gillar Maxi mest ju. Ja. Mm. Alltså vilken kväll. Här ska vi in nu. Vi alltså, här är Max inne i stan i Kalmar. Och mitt emot här så ligger Valfiskens Livs. Och de har så jävla bra grönsaker. Är vi redo? Ingen påse. Okej, ingen påse, då går vi. Nu är vi inne på Maxi och handlar lite. Det här var ungefär lika inspirerande som jag vet inte vad. Jag blev skittrött nu, Fredrik. Är du det? Ja. Jag fattar inte varför jag håller er i samma... Jag har en påse i den här handen. Du självskannar. Vad söker du, älskling? Leverpastej kommer inte in i mitt hem. Fredrik gillar de äckligaste sakerna. Leverpastej, rövetsallad. Vad äter du mer som jag tycker är så jävla äckligt? Jag vet inte. Alldeles så mycket saker. Usch, det står en stackars jättestressad hund där bak och bara skäller och skäller och skäller. Nu slutar han bara för att jag startade på honom. Nej, lilla stressade. Fredrik köpte två stycken påsar. Eller jag menar, jag köpte. Du köpte två påsar. Ja, Fredrik vägrade att betala fast det var han som promptade. Måste äta all mat. Det är bara skoja. Så Fredrik får inte äta någonting. Nu har ni det på vloggkameran, Fredrik. Säg att du inte ska röra mina pitabröd. Jag rör inte dina pitabröd. Och inte mina pico de gallo och nacho chips heller. Nej, de kan också få själva. Nej. Har du upplåst eller? Nej. Nej. Okej, Fredrik. Det här ska vi äta. Ja. Närmast. Nej, du ska äta det. Jag vill inte med betala. Nej, just det. Du får inte äta något. Nej, jag får inte äta något. Grilloljor. Vi brukar ha några såna här olika. Gott. Fläskfilé som vi ska äta på söndag. Innan jag åker till Jordanien. Ost. Den enda rätta växtbaserade mjölken. Alltså, dricker du vanlig mjölk, you do you. Men vill du ha en växtbaserad så är den här den absolut godaste. Det är icke sötad mandelmjölk och Icas Eko är den bästa. Kyckling, jag ska göra kycklingsallad i helgen. Det här är så jävla gott. Jag vet inte hur man säger det riktigt, men det är i alla fall en libanesisk style yoghurt. Grillolja, diverse grönsaker, ni ser ju här. Fetaost, Fredrik köpte någon korv. Åh nej, jag köpte den där, du får inte äta den hörni. Jag äter alltså inte den, men Fredrik sa. Tortillabröd. Pågelimpa, romansallad. Håll upp den där brännhulten alltså. Han är så jävla god. Det är alltså deras nya lemonad med päron i. Och den är så god, jag ska göra iste på den. Håll upp nya Celsiusen också, är du snäll. Var det hallonpersika? Ja precis, persika. Summer vibe. Funlight, crème fraîche. En stor tacokrydda. Pico de gallo, nachochipsen, pitabröd, lite smaksatt crème fraîche. Vad är det, sa du? Fetost, soltorkade tomater. Ja. Och this is my weekend. Ali är här fortfarande, är du kissnödig? Ja, spring och kissa. Och vi går bara gå ut en liten sväng. Ali är så trött efter idag. Han har bara legat och sovit som en liten bebis. Nu ska vi göra Fredriks favoritsysselsättning. Bädda sängen. Bädda sängen! Det är kul. Jag vill bara, innan vi bäddar sängen. Ni har redan hört varför jag tycker om Emma säng. Jag vill veta varför Fredrik tycker om Emma säng. Varför tycker du om våran säng? Den gamla eller den här? Det är same same. Vi gillar dem ju lika mycket. Ja. Vad är det du gillar? Jag gillar madrassen. Den får mig känna sig sval på natten. Jag svettas inte lika mycket. Ja, för att du svettas så mycket. Men jag tror att den har ett... jag tror att den utav Emmas... alltså Emma madrass claims är liksom att den är temperaturreglerande. Och jag vet ju att du och jag har pratat om förut. Ja. Kan du hitta hålet på den här? Nej, men du vet att vi har pratat om det innan, att du blir mindre svettig i den här. Och sen hoppar ju både du och Harley ganska mycket i sängen. Wow, det, jag rör mig så här som en... Och det, jag vaknar inte av det. Nej, det har inte jag pratat om i den här. Det har jag pratat om i de andra Emma-videorna vi har gjort. Alltså,
Om jag hoppar här, alltså jag kan hoppa i sängen här, då flyttar sig inte madrassen längre bort. Så när jag då som rör mig och snurrar väldigt mycket på natten, så... Nej men så verkar inte du det. Nej. Och det tycker jag faktiskt är jävla genigrej, eller? Nu kommer en liten hund! Åh, hej! Vad kul att se dig! När Harley kommer och är så här glad, då har han 10 av 10 gånger gjort något bus. Vad har du gjort? Och han har inte trädgården själv. Nej, han har inte varit ute själv. Han vägrade komma in när vi skulle gå ut. Ja, det var det. Jag vägrade, jag gick in och sen lämnade jag dörren öppen. Då går det för dig, min vän? Ja, men det går bra. Min vän. Min vän. Lille vän. Men ja, det jag skulle i alla fall komma till är att jag älskar Emma säng. Vi är skitnöjda. Mm. Alltså vi har inte, som sagt, vi har haft så jäkla mycket problem med sängar. Och jag tycker att vi har ju typ inte kunnat, vi har typ inte kunnat ha det bättre än vad vi har eller? Nej, det är svårt att hitta en säng av sån kvalitet. Ja, men vi har ändå testat, tycker jag. Jag måste säga det. Och som sagt, om ni vill testa, Emma har ju då 100 stycken provdagar. Vilket betyder att du kan beställa den du vill ha, du kan få den levererad, du kan testa den i 100 nätter och sen kan du säga, nej, den var inte för mig. Och det är ju en av deras bästa selling points, tycker jag. Att, men vad nu säger vi? Det är nice. Nej, men det är en av deras bästa selling points. För jag menar, hur många sängar testade inte vi när vi bestämde oss för Emma säng första gången? Oj, det är många. Oh, so many. Här har du en till om du hittar ett örngott. Så nu ska vi i alla fall bädda sängen. Jag har ju då snart en rabattkod åt er. Och till Harlisten, de har väl din egen säng. Och den står här i bild. Alla detaljer om sängen och länk och sånt ligger såklart nere i beskrivningen om ni är sugna på er egen. Skitbra. Fy fanken vad bra det är. Så kika in det. Jag har en rabattkod som sagt. Använd den om ni är sugna. Det går att köpa madrassen för sig, det går att beställa bäddmadrassen. De har också sängkläder och madrassskydd och you name it. Och jag kan verkligen rekommendera 2x2 meter sängen. Speciellt, och Harley älskar den. Och speciellt när man har en så stor hund som tar så mycket plats. Side-eye. Vill ni säga godnatt i vloggen nu? Jag ska gå och göra lite hudvård och säga adjö. Godnatt vloggen. Håll i dig, vill du säga godnatt? Åh, det vill du. Godnatt, mamma Jörlu. Och precis med det hörni, jag ska inte klara mig naken framför er. Jag ska bara knäppa upp klänningen lite. Vad har jag på mig under? Jo då, det var godkänt för vloggis. Tack så jättemycket för att ni hängde med idag. Glöm inte för tusan bort och kika in Emma. Alltså jag kan inte rekommendera deras sängar och madrasser och så nog alltså. I love them. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul att hänga med mig och Fredrik och så i huset idag. Jag ska nu bara, jag tror jag ska skölja av mig lite, jag känner mig lite svettig. Oh, kanske borde gå och bada lite. Vad är klockan? Klockan är sent, den är 10 snart. Wow. Pansjösen bara, tjo, sent. Hur som helst så ska jag tvätta av mig ansiktet nu bara och gå och lägga mig. I'm so tired. Jag har varit igång oavbrutet sedan vi gick upp i morse. Och det var ju typ, jag vet inte, 7:45. Oh my god. Okej, tack för idag. Glöm inte bara att prenumerera om du redan gör det. Och jag hoppas att ni gillar den här vloggen. Snart kommer det ju en av fler vloggar från Jordanien. Så jag hoppas att ni gillar dem också. När ni får den här vloggen så är jag utomlands as we speak. Så fort jag kommer hem, då kommer det komma en hel vloggvecka. Med härliga vloggar. Från mig och Jossan och Jordanien. Puss och kram.